Kent Gustafsson och Micke Henriksson i ett rum. Där har vi er. Och sen så placerar jag Pia, då har vi Pia där, och Jocke i ett rum. Det som är i hus B, det är att det saknas toalett och dusch på rummet. I ett annat rum så har jag Kent Boman. Var har vi dig? Hej. Där, varsågod. Du får hämta. Jeanette, Pelle Lilja och Lena. Ja, jag missade det själv också. Så är välkomna. Ja, alla lyssnar. Här är ju Susanne. Tyst i klassen, sa de. Ja. Vi släpper det. Du har sett det. Brännvinet skott och vinda. Jag ska inte sjunga samtidigt. Nu tar vi om det. Brännvinet skott och vinda. Men jag har gjort ett fynd. Brännvinet skott och vinda. Men jag har gjort ett fynd. Kom bröder så super i sig bara skål. Thank you.
Jörn Andersson är pyroman. Du skulle ju ria till Göteborg. Pyroman sticker. Ja, det har du väl varit med när man värmer kaminen. Ja. Är det någon som har en tända eller? Lite... Ja, men ett tag så. Jag ska se om jag kan ta den. Det blir... Jag kan röka kött. Inte för att det är jätteeffektivt att svänga på den. Det borde gå att tända på ångan. Det brinner ju med en gång. Ja, 53. Ja, ja. Danskt kött. Yeah. Nej, det är kött från svenska bönder. Det här ja. Ja, ja. Absolut. Det finns lite olika. Det är så underbart med människor. Sen vill jag tacka Roger och Victoria också igen för den här fantastiska turen som vi har fått vara med om. En del villigheter har ju uppstått, men samtidigt har det blivit fantastiska resultat. Resultatet som räknas. Sen pratade vi igår lite grann om villighet och Anna och jag pratade lite grann om sådana här Lindemann-historier och så vidare. Men sen råkade jag kunna en som inte är Lindemann men som är en Plåbel-Ramel-historia. Där han tröstar Bengt Myhre då när hon spelar en litet barn och Plåbel-Ramel spelar en minst sagt förvirrad gubbe. Så man kan tänka sig att det lilla videot vi har haft, hur det skulle kunna ha varit. Vem är vem? Så nu kör vi. Jag är Plåbel Ramel som spelar den mer än sagt lovligt villiga gubben. Så lugnt och sitt tyst med. Spännande. Han kommer fram då till Bengt Myhre som står och gråter. Lilla barn. Lilla, lilla barn. Lilla, lilla barn. Hur är frågan var i fatt? Om du känner att du behöver gråta ut mot farbror Axelstossen så ska du göra det. För vi ska singelingeliknande. Om jag inte har en liten näsduk så får du hålla ett godo med något annat. Har jag inte heller. Du förstår kärleken med jäckas och jäckas. Mås människor så har det alltid varit och kommer förmodligen alltid att bli. Jag kommer ihåg när jag själv var en liten flicka som jag var så rysligt och tjuslig. Hon grät och grät och dessutom grät hon. För hon var nämligen som betuttade en liten gosse som hette Mark. Hon kallade sig på den tiden man gick omkring i franska byxor. Va? Franska byxor? Ja, franska byxor. Det var det ja. Det var ett slags byxor det där och det hade fransk på sig. Där men icke där kommer det mycket bra. Vi brukar kräva skjutning tillsammans som jag och fransk. Men det ska du stå här och gråta för den sakens skull. Livet har ju så mycket att erbjuda oss människor. Ja. Ta till exempel gödkyckling. Ja, inte det gott. Om du får den rätta såsen och de rätta agremangerna. Och så måste du se till att köksmästare tar fram en grymbarn. Om en stycken sålder blir en väldigt hygglig köksmästare. Honom bör du hälsa gott med svamp. Svamp? Ja visst, men stäng om året i min ålder. 12-fingerstammen ut och lägga mig. Så smakar det så lysligt illa det där som ni serverar. Tänk om de kunde tona med någon där rom om något slår. Ta till exempel hallonarom. Det är det värsta jag vet. Men åkerbär är det ganska gles. Men det är svårt att hitta det där små vackra. Och så kan jag inte begripa varför det ska envisas med att hälla upp hullikör. Det tar ju bort fruktsmaken totalt. Säg, vad heter du min lilla Margareta kanske? Nej, jag heter Lise. Just ditt sammanträffande hade vi ju en syster vars kanarifråg. Vi brukade säga ibland, vi brukade mata henne med solgåsbröd. Det var en stor aning. Hon var ganska ful i nätet. Och jag kommer speciellt ihåg en gång så sa hon... Jag har glömt, hon sa att hon var tur att höra på sånt. Jag hade döpt den där fågeln också, den hette... det är ju redan det är ett lustigt namn på en syster om man tänker. Men det fanns olycklig kärlek redan på den tiden. Alltså krossade hjärtan brukade ligga i drivor på trottoaren. Och det brukade ligga två. Hur man dök upp på vatten, man dök upp så syftade det med kärlek på den tiden. Och det var duktigt folk, jätteduktigt folk. En del var onödigt duktiga. Den allra duktigaste, han var cykelbud. Kommer ihåg för vi brukade skoja med honom och säga. Nu är det många runt han. Nej, så sa vi, nu är det många om budet, sa vi.
Men själv var jag inte så duktig för att min cykel hade gått sönder och pumpen hade gått bort. Så jag fick lära mig att ta till olika tricks och knep för att hålla mig populär. Jag kunde till exempel vissla genom slipsen. Men det var ingen som ville höra. Men sen hade man en vevgrammofon. Det var en viktig ting. Man vevade med vev och fällde upp ett lock och det var handtag. Och då fick man bara med sig handtaget. Och då var det speciellt lustigt om någon rörde sig. Oskar, kan du ge mig ett handtag? För då fick du det här. Å andra sidan har man ju ingen grammofon då. Den kom senare. Det här var långt innan. Jag kan inte begripa varför min farfar älskade att stänga av den. För flickorna hade bara försvann utan så mycket som tittar på mina frimärk. För det hade blossat alla fönsterföppet eller inte. Det kommer jag inte ihåg. Apostel på det brukar du söka jordbrukarbanken. För där har jag mina märken. Ja, men nu ser jag ju klar för en gång. Det märker som jag har tröstat dig. Du står riktigt om. Du står där och suger på varje minut. Ja, i väntan på Knut. Jaha, då har jag som heter Eusen inte mycket här att göra. Men förresten, du påminner mig att jag ska gå och betala min årsavgift i Kennelklubben. Fy fan vad bra, det var riktigt bra. Så du tog bort glansen totalt från Victoria och Roger? Nej. Jo, men det var så jävla bra. Men jag skulle bara säga att jag tycker det är skitkul att vara med här. Jag känner inte många av er. Träffat är lite flyktigt, sådär. Var glad för det. Ja, men det jag tycker är att det är så hela god bredd på tankar och människor, vad man tycker och hur man lever. Och alla samlas under ett gott liksom, gemenskap med vågarna. Och det är inga attityder. Fastän, de har boningen i. Ja, det är även i Sverige. Ja, det är det. Så va? Kom då. Men jag ska tacka för det. Och du började bra när du sa att det var ett förvirrande inslag. Så jag vill ändå tacka Roger. Han är ute lite kvar. Ja, för jag skulle säkert vilja tacka just för den fina rundturen vi fick på slottet. Det var höjdpunkt. Jag gillar ju kultur och så. Men jag tänker så här, vad skulle man kunna göra då med att äta och supa? Tänk så här. Lik med tanken och så kan vi höra av oss. Om vi träffas, om det är Lilla Edet eller om det är Ebba. Vad är en femkamp för motorcyklister? Blir det hård mot japanska då? Jo, det blir det! Nej, det kan man dela in i lag då. Men tänk jag så här. Femkamp, om det är sommar detta. Tänk om en kunde vara kasta däck. Ja. Eller kasta långtan. Styrrör. Eller alltså, hitta på någon sån med riktig femkampspryd som bara är motorcykelgrejer. Kast med lite gamla saker. Ja. Putta hård i längst. Ja, för det enda jag kom ihåg var liksom däck liksom. Kasta däck, men vad kan man mer göra? Någonting som är precision, alltså där man inte behöver köra. Men det är kul. Men liksom hitta en femkamp. Ja. För ordna den första riktiga femkampen för motorcyklister. Och mitt bidrag är att kasta däck. Sen får ni hitta på. Om man ska kasta pil eller med en korvstång eller något. Eller, ja. Så.